Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det var en quick start från nummer 2 Fabulous. Utifrån nummer 7 Thinking About You. Galopp för nummer 8 David K, 6 Valsa Matilda, 9 Kiss My Lips HC. Leder ur den första kurvan, det gör nummer 2 Fabulous. Närmast följd av 4 Color Him Father och 7 Thinking About You. Sedan följer 1 Josefin Lager och 3 Jippy Knick. Där bakom nummer 11 No Limit Jimmit. Första 500 metern öppnades efter 1:14,4 med 2 Fabulous i ledning. Rygg nummer 4 Color Him Father. Först i andra spår, nummer 3 Jippy Knick. Sedan följer 7 Thinking About You och nummer 11 No Limit Jimmit. Sedan nummer 1 Josefin Lager. Längre ner invändigt 10 Joins Mysak. Och utvändigt 5 Cooling Break OO. Fabulous leder upp till 1000 meter efter 1:17,0 nu med nummer 11 No Limit Jimmit på utsidan. Där bakom 4 Color Him Father och 3 Jippy Knick. Sedan 7 Thinking About You, 1 Josefin Lager, där bakom 5 Cooling Break OO. Avslutar jag sedan nummer 10 Joins Mysak och 6 Valsa Matilda. Sista borten långsidan, 2 Fabulous leder för 11 No Limit Jimmit. Där bakom 4 Color Him Father, 4 häst 3 Jippy Knick, 5 nummer 7 Thinking About You. Men det är 2 Fabulous som leder. Drar undan nu någon längd före nummer 11 No Limit Jimmit. 3 häst nummer 4 Color Him Father. Galopperar 11 No Limit Jimmit. Det är 2 Fabulous, några längder före nummer 4 Color Him Father, 3 Jippy Knick. Med 2 Fabulous i klar ledning här 300 meter från mål före nummer 4 Color Him Father. Nummer 2 Fabulous, några längder före nummer 4 Color Him Father in på upploppet. Och det är nummer 2 Fabulous i en överlägsen ledning här 100 meter från mål. Nummer 2 Fabulous. Kvällens andra race till Fabulous, tränad av Lars Nilsson, segerkusk Sebastian Nilsson. Grattis! Tack så jättemycket. Fabulous har rätt. Fabulous i debuten. Det är en liten oslipad diamant. Du har vetat att du var väldigt nöjd med henne innan också. Ja, hon var inne här i ett provlopp för 10 dagar sedan och kändes ruggigt fin då. Så att, vi hade lite det här på feeling. Mm. Och loppet sen då, det var liksom inget snack va? Nej, inte någon gång. Vad säger du om en annars? Det är en fantastisk typ av häst. Hon har lite hjärnspöken och är oerhört stänkrädd och kan stressa upp sig och sådär, så man får vara försiktig. Men inga problem ikväll? Inte ikväll. Veckan har börjat bra för stallet. Började ju smälla till igår med en uttagningsseger i E3 med Eurofile Am. Ja, jag har varit så jäkla nöjd med när jag har värmt henne innan loppen där och tyckt att det har känts som en riktigt fin häst. Så jag är faktiskt inte jätteförvånad. Stolar på gång igen. Det ser ut som hon hävdar sig där också. Absolut. Stort grattis. Tack så jättemycket. Sebastian Nilsson segerkusk, Lars Nilsson tränar Fabulous. Debuten kunde ju inte börja bättre.